Pedagogiskt och överskådligt så var din föredragning det också. Pedagogiskt och överskådligt. Och inte minst det här är ju lite intressant att ha med sig som remissskrivare. Och vi kommer att gå runt en deltagarlista och de som skriver upp sig där och sin e-postadress kommer att få de här bilderna och också en länk till filmerna. Och de kommer också ligga på vår hemsida socialpolitik.se så jag kan också gå in. Vi ska ju ha, vi har ju möjlighet till att föra samtal med Håkan Ceder lite längre fram. Jag tänkte se om det är någon som har någon sakfråga, någon som här mer fakta. Fråga. Nej, men jag tänkte bara att ni kunde säga när remisstiden går ut och de som inte har är remissinstanser alltså om vad som krävs för att lämna spontan eller egen remiss och hur det behandlas. Bara så. Nu när man har fått så mycket man skulle kunna säga det. Ja. Man tänker så mycket. Remisstiden går ut 30 oktober. November. Och regeringen skickar ju ut till remissinstanser vilka man vill. Men det är alltid står en var och en fritt att skicka in remissvar. Och det är väl enkelt att gå in på regeringskansliets hemsida och till den här utredningen och dess hemsida. Jag skulle fråga en sak. Jag kom lite försenat men jag tror inte att jag har missat mycket. Jag heter Helena Hickström och kan jag på ursäkta till mig saker och jag är från organisationen Rätt och rättvisa och jag vill fråga kort, när de vackra saker hände, för bara de sista två veckor jag har varit vittne med om sån här missbruk av sociala myndigheter i Göteborg, Helsingborg, Stockholm, överallt. När ska får man någon hjälp? För det kan inte vara bara papper, planering och etc. Det måste ske nu idag. Jag har barn hos pedofilen och ingen kan ta dem för de skulle besluta något annat. Frågan om när förslagen kan bli verklighet, det kan man väl ta i paneldiskussionen sen. Ta gärna korta sakfrågor. Ja, jag ska skriva lite svar för advokatsamfundet och jag hade en liten fråga om en väldigt liten formulering som jag ändå tycker är ganska viktig som handlar om föräldrarnas samtycke till vårdplanen som jag saknade lite i den här redogörelsen där det ska ändras på när, alltså, om föräldrarna inte samtycker till att det finns grundad anledning att anta att de inte kommer att samtycka. Mm. Det togs inte alls upp i det. För det kan, så, ur min syn mycket som ofta jag inte biträder de här målen så så är det inte en helt oviktig Ska jag svara på det? Ja. Nej, alltså det är ju jättemånga saker jag inte har tagit upp. Men jag håller med dig om att det är en viktig sak. Och vi vill ju ha in den där bestämmelsen. För det är ju så systemet tillämpas idag. Och då är det rimligt att det framgår av lagstiftningen också. Men bara tidsbrist. Det är så mycket jag inte har tagit upp. Ja, Mats Hellberg från Riksförbundet för familjers rättigheter. Jag skulle önska att vi under kvällen kunde prata om barnets bästa. Det används ju som motiv och det är väldigt centralt begrepp, men det är inte särskilt tydligt definierat och därför blir det utrymme för tolkningar naturligtvis. Jag behöver inte svara nu, men att vi diskuterar det. Då har vi två frågor medskick då. Barnets bästa, vad kan det innebära och sen hur man kan få förslagen att bli realiserade i verkligheten. En sista fråga. Om du har med någon statistik, alltså hur många barn per år som tas, vad kostar det och alltså för hela omhändertagandet. Jag menar med psykologer, utredningar, advokater. Allt rubbet, vad är kostnaden? Och sen det du sa om föräldrar, att de ska inte ha mer beslut. Det undrar jag om du stöder överhuvudtaget familjen eller är det bara myndigheterna du vill stödja? Sista då, du sa någonting om att man ska också infoga komma in med
förslag om att offentliga biträden ska kontrolleras. Alltså vill du bestämma vilka advokater som får jobba med ärendena? Varsågod. Ja, siffrorna som jag tittade på stup i ett för nu 4 månader sedan. Jag minns inte nu rakt i huvudet, men vi har ju ett avsnitt om statistik som är lättillgängligt i första delen. Så titta där får du se vad det är för... Vi har en del kostnadsuppgifter i alla fall. Andra frågan förstod inte jag. Sorry. Det var om... för familjefrågan alltså är jätteviktigt tycker jag. Finns det några förslag för att stärka familjens roll och att barnen ska vara tillsammans? Du sa någonting om att man ska se till att de ska ha rätt till umgänge, men hittills har det inte varit respekterat. Och så man kanske kan istället fråga, tycker du att socialen och socialtjänsten följer lagen? Den som finns nu, följer den? Följs den? Jag tycker att lagstiftningen behöver bli tydligare på den punkten i alla fall. Och det är därför vi har ett förslag om att en av de här grundläggande rättigheterna ska vara. Hur det nu, som jag visade på en bild tidigare, att ha rätt till kontakt med föräldrar och anhöriga. Det var en tredje fråga också. Det var en tredje. Ja, men om det finns nu ett alltså tanke på att lagen inte följs. Du sa också om orättssäkerhet. Att det är inte rättssäkert det som händer. Och så ja, det tycker du också att det är så. Ja. Den sista frågan, den tredje frågan var om kontroll av offentliga biträden, men då svarade han ja. Ja, och där var väl jag tydlig med att vi har ju förslag på lagbestämmelse vem som ska kunna förordnas som offentligt biträde. Det ska vara en särskild lämplighet och på det sättet jag redovisade. Och också så ska det framgå av lagstiftningen vilken funktion det offentliga biträdet ska ha. Vad bra, tack för det. Då får jag be också den särskilda... Ja, vi får återkomma till diskussionen sen. Får be den särskilda panelen kliva fram.